Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Och där är Apenas. Perfekt. Kommer igång där och så kommer de då här. Där bråkarna. Ut från första poäng, ut på andra sträckan då. Och det här är Simon som har en liten ledning då. In på den andra kurvan. Och så kommer de ut då här på den tredje sträckan då. Vi ser ut som Gunnarsson och Lukas kommer här. Och så ut nu då på målrakan då. Och nu kanske det är fight som andra tredje platsen här. Vi får se, det kämpar på där. Emot mål. Och så kommer nu då de sista åkarna in också mot mål. Så olyckligtvis föll i första dubbeln in mot. Där också har vi de sista åkarna in mot mål.